all best man, no. Hast du noch Hoffmann, ne? Schon erst die Hörter. Det är svårt att förstå hur man kunde klara sig på till sjöss för utan Hasselblad och Hoffmans produkter. Håll den här då. Då kan du låsa fast den i, som upp i tungan och så in där. Ja. Hör du? Det är inte rödkobben, det är rödharen. Men det är djupt överallt. Du kommer att hitta en inloppet så har du en röd och farlig markerad med ett smalt sund. Och det faller du ju av. Gräver in den framifrån liksom. Hur den där små flyglarna. Du måste lyfta den uppåt först och sen fälla den neråt. Jag får välja, jag skulle vara ett kabel.
Är de färdiga? Jag tror det. Vi har ett underlägg någonstans. Ja, då blir det.